Hej, välkommen till en annan video som handlar om Student Matrix. Det här verktyget man kan använda för att hålla reda på bedömningsmatriser för elever. I den här videon så ska vi se hur vi sätter upp ett matrisdokument eller ett masterdokument som håller reda på elevmatriser, alla bedömningsmatriser du har i en klass. För att göra det så tar vi oss till den här adressen. Det är ett kalkylblad jag har satt i ordning som man börjar från. På Google Drive. Och så har jag gett en genväg som heter tinyurl, alltså liten url, kort adress, .com/studentmatrix-master. Då tar jag och kopierar det. Så går jag till en webbläsare, tar en ny flik och klistrar in det här. Och då kommer vi till det kalkylbladet eller den arbetsboken vi just såg här borta. Så den verkar inte vilja svara. Strunt i det, vi har den här i alla fall. Så, den kommer man till. Och du kommer inte se de här två menyerna för att de kan du inte använda i det här dokumentet. Det här dokumentet är låst för alla andra utom mig. För härifrån utgår jag, här gör jag uppdateringar till skripten. Det du behöver göra är att kopiera den här under File, det kan heta arkiv för dig. Så står det Make a copy, eller skapa en kopia. Så gör man. Och du vill ha en sån här kopia för varje klass du har förmodligen. Så det här kan heta, nu ska vi se, du kan ge det här namnet på din klass. Det kan till exempel då vara matte 2B 2013 eller någonting sånt. Jag kommer kalla den här för Student Matrix 2.3 för jag tycker att det är bra. Student Matrix 2.3. Okej. Okay. Men vilket namn du har, kallar den spelar ingen roll. Det kommer skapas en mapp som standard i din Google Drive som heter samma sak som den här om du inte anger ett annat namn för mappen. Ska vi se, bort med det gamla masterdokumentet. Så, här har jag då ett verktyg för att hålla reda på alla mina elever och deras matriser. Jag har förberett, det här var steg ett. Gå till den här adressen och kopiera det bladet. Ge ett namn som passar med din klass eller något sånt och så kör man. Steg två är att kopiera in namn och e-postadresser för dina elever. Du behöver inte alltid e-postadresserna. Ibland klarar man sig utan dem, men jag kopierar in dem ändå. De här tar jag från ett vanligt kalkylblad. Det kan vara Excel eller någonting annat. Det spelar ingen roll. Kopiera. Så klistrar jag in dem här. Student name eller ID, student email, klistra in här så får jag här då. Aysan, Alma, Anton, Axel och så vidare. Och deras påhittade mailadresser. Så, här är vi nästan klara med det här avsnittet. Det behöver inte vara svårare än så här. Här är vi faktiskt redo att göra en hel del saker med Student Matrix. Nu kan vi använda det här för att skicka mail till våra elever till exempel, anpassade mail. Men det vi ska göra är ju att ge de här sina egna kopior av den här stora matrisen jag har. Och jag kör vidare på det. Annars blir det här ett fånigt kort avsnitt. Det hade ju för sig varit skönt, men jag gör en liten längre video av det. Så, man får två stycken menyer med till sina Student Matrix-matriser. Det här kallar jag för ett masterkalkylblad eller en masterarbetsbok där man sköter alla elever och deras matriser. Härifrån så har jag liksom, eller det är någon form av dirigent som kan bestämma hur matriserna för de olika eleverna ska se ut. Det finns två menyer. En som är lite så här globala grejer man kan göra som påverkar Student Matrix i allmänhet eller eleverna i allmänhet. Så där. Och sen så finns det en annan meny som man kan använda för att uppdatera elevernas matriser. Och det ska vi se senare vad det gör, hur de funkar. Det första vi ska göra är att skapa en template sheet. Alltså det här är så den mall som används för matris för eleverna. Och det är alltså det här som jag vill skapa nu egentligen. Vi kan se vad som händer. Jag klickar på den här, create template sheet, och då kommer jag få upp en stor varning. Eller så här. Det kräver att du säger att det är okej att de här skripten körs. Kommer behöva vissa behörigheter för att det ska fungera, för att annars
kan man inte till exempel skicka mejl eller ändra i kalkylblad och sånt där. Okej, säger jag på det. Då säger den bra, nu kan du köra skripten. Då säger jag create template sheet. Go. Då säger den, du får gärna ange ett namn för det kommande bladet. Och det här kallar jag för tillfällig mall. För jag kommer byta ut den mot den här som jag redan hade gjort i förväg. Och det finns, eller om du vill skapa en ny mall så är det här rätt sätt att göra det på. Har du redan en mall som du vill använda finns det ett annat sätt. Och det kommer jag till. Okej, säger jag. Då säger den här, nu skapar jag en ny mall. Dum-tudum. Och så får man upp lite instruktioner. De kan man läsa igenom om man vill. Eller så lyssnar man vidare på den här videon. De säger inte så mycket. Det är liksom så här. Nu har du fått ett kalkylblad. Du kan använda det för att sätta upp en mall. Så får du en länk här också. Edit template. Sen går till kalkylbladet som heter tillfällig mall. Som jag bad den om. Sa att den skulle heta. Om man kollar i sin Google Drive. Så har det dykt upp ett blad här som heter tillfällig mall också. Och det, den här länken går till det här bladet då. Här kan man hålla på att skriva och ändra och göra som man vill. Bygga upp ett kalkylblad för matriser. Bedömningsmatriser som man vill ha för sina elever. Vill man kan man försöka kopiera. Så här, markera, kopiera och klistra in här. Det blir inte jättesnyggt för att det tappar lite format och grejer. Så här. Men så, här kan du bygga upp ett nytt kalkylblad som du har som mall för matriser, bedömningsmatriser. Och de behöver inte alls vara lika stora och jobbiga som den här. Det kan vara liksom 3 rader eller 10 rader, precis vad du vill. Så länge du liksom har det i ett kalkylblad så kommer det funka bra. Den stänger jag faktiskt. Den stänger jag också. Här. Nu är jag tillbaka i masterdokumentet, masterkalkylbladet. Stänger den här. Ett annat val som finns här i menyn är settings. Klick. Den tar tyvärr ett par sekunder innan den skapar, innan den dyker upp. Så, här finns det lite information. Under spreadsheet så syns det som gäller för matriser. Och här är ett ID som används för den matrismall som vi har. Och här är en länk som går till den matrisen vi såg nyss. Den här som inte ser så snygg ut. Jag tänker byta ut det här ID:t till det ID som gäller för den här matrisen som jag redan gjort i ordning. Den kan man hitta i sökvägen om man känner sig lagom nördig. Så kan man markera den här. Det står key lika med. Så kan jag kopiera den och klistra in den här. Ta bort den gamla. Sådär. Så, spara. Damn it. Ja, jag såg att jag hade gjort en miss här, men det spelar kanske mindre roll. Så, nu har jag sagt till det här kalkylbladet, nu ska vi se om jag, eller masterdokumentet, jag går in på inställningar igen, bum, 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 så kan vi se om jag går in på spreadsheet och följer länken här, så säger den, eller får jag upp den här matrisen som jag vill ha som mall, och det är jättebra. Jag har 2 flikar här. En som heter egenbedömning, en som heter betygsunderlag. Och de är likadana. Här är inställningarna. Så kan jag säga att jag vill ha en flik som eleverna kan redigera. Jag vill att de ska kunna redigera egenbedömningen. Så. Den här, tab edited from master spreadsheet. Den inställningen kommer inte finnas kvar när du kommer till masterdokumentet. För den här ska egentligen inte synas. Här kan det stå betygsunderlag. Så det är den jag som lärare vill redigera. Men whatever. Så, egen bedömning. Jättebra. Den ska eleverna själva få redigera. Spara. För att det ska fungera, att de ska få redigera saker, så måste det här egentligen vara en Gmail-adress. Eller en adress kopplad till ett Gmail-konto. Annars fungerar det inte att dela de här matriserna på rätt sätt. Men det skiter vi just nu. Vad har vi nu gjort? Vi har en lista med min klass. Vi har en matris som jag vill använda som mall. Ha en kopia av den här för varje elev. Nu ska jag skapa en sån här matris för alla mina elever. Håll i dig. Först måste jag då säga vilka studenter jag vill jobba mot eller uppdatera. Sådär.
Och vi ska se, det gör man här uppe under Student Sheets och Select Students. Ska se. Här kan jag kryssa i för hand om jag vill. Sen dyker upp ettor här. Eller så säger jag Select All, och det är precis vad jag vill den här gången. Alla elever ska få sig en liten matris nu. Och då säger vi här i den vänstra menyn Setup, Create Student Sheets. Och då kommer den här klaga lite grann på att det inte går att ge behörigheter till de här adresserna. Så det kommer att dyka upp meddelanden här som är lite elaka. Eller står att det är fel. Här och var. Mm-hmm. Här händer inte så mycket. Jo, där dyker de upp. Första är på plats. Och då säger den, det gick inte att koppla behörigheter. Vi ska inte vänta ut allt det här, för det tar en liten stund. Men vi kan göra så här. Vi ska se. Eller, här syns det någon form av ID för de här nya kalkylbladen som har skapats. Och sen länkar till de här. iSans matris till exempel, om jag följer den här. Så får vi en kopia av den mallen jag hade. Och det finns två flikar, en som heter egenbedömning och en som heter betygsunderlag. Betygsunderlag har ett hänglås på sig. Den har större begränsningar i vem som får redigera än vad den här har. Och det är helt rätt. För den här ska eleven kunna ändra i själv. Den här ska bara läraren kunna ändra i. De här kalkylbladen eller matriserna, de dyker också upp här i min Google Drive. I den här mappen som jag har angett. Så jag kan hitta dem härifrån också om jag vill. Om jag vill kolla på hela klassen på något vis, så kan jag gå in i min Drive och in i rätt mapp, så finns kalkylblad eller matriser för alla mina elever där. Men jag brukar gå till det här masterkalkylbladet och följa länkarna härifrån, för det tycker jag är smidigare. Så, där har vi en schysst startpunkt. Det blev en ganska lång video, det är säkert 10 minuter. I nästa video ska vi se vad man kan göra med de här matriserna, hur vi kan uppdatera dem och ändra i dem från det här masterdokumentet. Vi ses där. Hej då!